Moria är inte en olycklig utveckling. Moria är ett politiskt val som kommissionen tillsammans med medlemsländerna har gjort. Det är tänkt att avskräcka, avhumanisera och behandla människor som om de just inte vore människor. Jag måste säga att det här i Europaparlamentet vill jag ha sagt att det är skamligt att mitt land, Sverige, inte har erbjudit sig att ta emot en enda person som är drabbad i Moria. Men det är också skamligt att kommissionen säger med en gång att nu ska vi bygga upp ett nytt läger på Lesbos. Vi ska inte ha några läger. Vi ska stänga lägren. Vi ska evakuera Moria. Vi ska komma överens om en politik, en modell som ska läggas fram nästa vecka. Som bygger på att vi gemensamt fördelar ansvaret för mottagandet. Ett värdigt mottagande där vi behandlar människor som kommer till Europa på det sättet som vi själva skulle vilja bli behandlade. Det är inte svårare än så. Och i det kan inte finnas några läger. Som en tidigare kollega sa, vi är 2020, vi är Europa. Den här kontinenten ska inte ha några läger.